En rocklegend, en författare och konstnär, en färgstark inredare och en mycket populär politisk kommentator. Om en timme ser vi Mikael Rickfors, Anna Benson, Lulu Carter och Marcus Oskarsson flexa matlagningsmusklerna mot varandra. Och på menyn står allt från uppenbara anspelningar på sex till botemedel på förstoppning. Ja, se själva vad det handlar om ikväll klockan 9. Men nu närmast fortsätter jakten på Sveriges bästa bonde.